De är rädda för invandringen. Och ibland händer det att jag blir rädd för dem. Vilka är de? Vad vill de? Det fördärvar ju landet. Det är ju på väg ut för ju. Det är ett kulturnationalistiskt, ska vi ta tillägga, mittenparti. Man skulle kunna döda journalister, säger han så här igen. Men hur förklarar du då den här mannen som kommer från Estland eller bara han kommer med båt? Det är alltid fruktansvärt synd om alla stackars invandrare som våldtar, bränner bilar, rånar, misshandlar. Du är så jäkla naiv. Öppna ögonen och se verkligheten. Mistblinde. Att du inte flyttar från Sverige, inte fan skulle någon svensk sakna dig. Om du vill ha en enkel biljett ur landet så hjälper jag dig gärna. Kenneth. Alla dessa människor som skriver att jag inte förstår. De som säger att de tänker rösta på Sverigedemokraterna. Har vi så olika erfarenheter? Lever vi så olika liv? Är man inte objektiv och redovisar hela sanningen, då bygger man upp hat. Gunnar. Jag bestämmer mig för att göra en resa ut i landet. Både för att hitta svar på deras frågor och mina. Någonting som inte jag överhuvudtaget förstår, det är att varken politiker eller ni journalister, ni mörkar ju liksom hela den här frågan så oerhört, invandrarproblematiken. Kör 350 meter, sedan sväng vänster. En av dem som har kontaktat mig är Gunnar. Så när jag kommer till Finland och jag ser hur finska samhället fungerar. Men där skottar man snö på morgnarna. Man har pengar till att klippa gräs. Och man, det fungerar som man gjorde här 20 år sedan. Ankommer målet på höger sida. Jag kan stå här. Det här är ju 21 i alla fall. När man har åkt bil ett tag, då brukar det vara gott med kaffe. Om vi åker till något annat land så tycker jag ju att det är helt naturligt liksom att vi måste följa de regler och det som finns där. Det är klart att man ska följa svensk lag i Sverige. Ja. Alltså så är det ju. Men hur förklarar du då den här mannen som kommer från Estland eller bara han kommer med båten, med färjan så att säga, till Stockholm, och så promenerar han upp ifrån Värtahamnen och så möter han en farbror och så slår han ihjäl han. Hur försvarar man en sån sak då? Det går ju inte att försvara att någon slår ihjäl någon. Nej, men jag menar, det händer i Sverige. Och där kommer vi återigen till nackdelen med att vi inte är öppen. Att vi inte informerar folk fakta. Gör vi det, då skulle mycket av den här problematiken vara borta. Om du ska ge mig uppdrag att kolla upp saker. Ja, ta exempelvis det här som jag har fått ett mejl som säger att 22% av alla kostnader i stat och kommun går för att betala invandringen. Och att vi skulle kunna sänka våran skatt med 5% om vi slapp den kostnaden. Stämmer det? Det skulle vara väldigt intressant att veta. Jag ska kolla upp. Jag tar med mig Gunnars frågor och reser vidare. Alltså, det ses ju att alla har ju rätt sina åsikter. Vi lever ju i en kvasidemokrati. Men din bok tycker jag i alla fall det jag löste. Fredrik har alltid röstat på Sverigedemokraterna. Nästan i alla fall. Alltid. Nej, en gång röstade på Moderaterna. Men det skäms jag för. Men det var ung och dum.
Fredrik bor i Kävlinge, som idag är en av Sverigedemokraternas allra starkaste kommuner. Varför röstar du alltid på Sverigedemokraterna? Därför är min stor missstånd som mångkultur. En minoritet ska jag överge 5% av originalbefolkningen. Men nu ska vi få ner det till 5% då? Ja, det är ju uppmuntra folk att åka tillbaka till sina hemländer. Men om man inte gör det? Men det är jättegod vän med en person. Du är jättegod vän med en person även? Ja, den för min. Paska för min. Jättetrevlig med. Har blivit. Blir de ganska snabbt. De assimilerar sig till svensk samhället på ett par år. Är det inte dumt att slänga ut dem då? Men de kan inte slänga ut dem. De är svenska medborgare. Men du vill ju ha sån här bidrag. Repatrieringsbidrag. Ja, men det är ju valfritt. Du kan ju inte påtvinga någon ett repatrieringsbidrag som kastar ut dem. Det går ju inte enligt, enligt folkrätt och för den funktionen och allt möjligt. Finns det inte någon risk att det är de kriminella som stannar för att de skiter i dem? Jo, ja, det är en stor risk. Att det är de som du pratar om assimilerade som ändå tycker att det blir en obehaglig retorik kring deras barn och så som väljer att flytta till andra länder. Risken är det, men min målsättning är ju få så många som möjligt såklart, på laglig väg. Få ut så många som möjligt? Ja, på laglig väg såklart. Även om de är som den här trevliga persefamiljen som du pratar om? Det finns ju undantag. Ska man hitta det Sverige som Fredrik pratar om, ett Sverige med 5% invandrare, då får man gå tillbaka ända till 1960-talet. Sverige har förändrats, men inte är det främst på grund av invandringen. Hej. Och tack för alla brev vi har fått under veckan. Ja, det här är den senaste flugan bland Stockholms tonåringar. Man slår ett nummer. Och hamnar mitt uppe i ett gigantiskt gruppsamtal på heta linjen med flera hundra. Vad sa folk om invandrarna då? När de var 5%, vad är skillnaden mot idag? Att det inte ska bli i Sverige. De har ett eget hemland nu. Bor det mycket invandrare här tycker ni? Det gör det. Mm. Oj, oj, oj. Förskräckligt. Ja, jag tycker det blir för mycket uppblandat. Jag tycker det har kommit alldeles för många invandrare. Jag tycker inte speciellt om det. Ja, de kommer hit och lever på socialbidrag. Mina vänner och mina kamrater som jag känner, vi är ju rörande överens om att vi tycker så här att det är bra i Vällinge att det inte finns så mycket invandrare. Stoppa gränserna istället, det är dags nu. I många av de här länderna som de här barnen kommer från skjuter man ner varandra när man blir förbannad. I de här landet gör man inte det. Och det är en kulturkrock som är ganska allvarlig. Bygg upp i Norrland, ha dem där. Invandrare. Jag säger ingen kommentar är sällan ingen bra utväg. Det är ofta uppfattas som att man har något att dölja. Ingen kommentar.